Ja, alltså bråttom. Och nu tänkte jag verkligen så här, nu ska jag inte spåra ur, utan jag har ett tal så att jag får fram allt det som jag verkligen vill säga. För jag har tänkt igenom. Men jag blev också inspirerad av Lars. Det här med de tiderna vi lever i. Så på ett sätt så ska jag iväg. Jag ska ju iväg. Jag ska hålla ett annat inledningsanförande om 25 minuter. Men det är om samma sak. Så samtalet fortsätter. Så det samtalet ni ska ha nu, så här, kampen, är det kampen om kulturarvet? Finns det något viktigare än att sitta och prata om just nu? Nej, det är ju där. Och det är det jag kommer fortsätta tala om sen hela tiden och alltid. Det är så, jag vet inte vad ordet är, man vill inte underminera ord och kraften i dem. Men tiderna vi lever i nu, och varenda regeringssammanträde, varenda torsdag och alla extra möten vi har. Och jag sa precis det, det är att man gräver i ens djupaste värderingar. Det är någon som karvar i dem. Jag har levt i tider, så gammal är det. Men jag har varit i perioder i mitt liv, så har ju mina värderingar endast kommit i ljuset när jag har gjort värderingsövningar. Va? Det är sådana tider jag kan ligga och tänka på. Tänk när det var så. Då var det kanske någon gång om året som jag verkligen behövde liksom spela upp mina värderingar. Nu gör jag det dagligen nästan. Och jag har alltid månat om mina värderingar. Oerhört starkt. Så här, inte... Jag har alltid varit trygg i mina värderingar. Alltså jag bestämde mig tidigt, vet, när de killarna i sexan jagade mig för att de ville att jag skulle ta av mig någonting som de tyckte var fult. Då var jag så fylld när jag är i en grundad, bottnad i en värdering att jag har rätt att ha på mig vilken mössa jag vill. Det är min frihet. Så där. Förstår ni? Det låter som ett löjligt exempel, men ända sedan dess en barn har jag aldrig släppt någon över grind i hur jag ser på människan. På rättigheter, på friheter. Och nu är vi i tider där det verkligen, när våra värderingar står på spel. Vilka är vi? Vad är viktigt på riktigt? Vad vill vi stå till svars för? Och det är så oerhört svårt och samtidigt oerhört viktigt att vi gör just detta. Och därför är det också centralt att vi samlas och pratar om de här frågorna. Och kampen om kulturarvet är ju också en del av de här frågorna. Vem definierar vad och vilka hör till och inte? Och nu tittar de säkert på klockan, men... Vänner, i början av sommaren besökte Lars och jag och några till de arkeologiska utgrävningarna vid Slussen. Har ni varit där? Har ni sett dem? Har ni haft den förmånen? Och i min hand så fick jag hålla en skärva av en flerhundraårig persisk mosaik. Flerhundraårig persisk mosaik. Och kanske mer än så. Och den skärvan, den väcker ju tankar som svindlar. Och ni, jag hoppas att alla ni som sitter här, ni vet att Sverige utvecklats till det land som vi är idag. Inte trots, utan tack vare att människor från olika delar av världen har bosatt sig här. Och delat med sig av sin kultur och sina kunskaper, och de har nötts och stötts och blötts med andra människors. Kulturarvet är följden av att kulturen genom historien har formats av människor tillsammans i samspel med andra kulturer. Det innebär att en människa inte tillhör en och endast en kultur. Vi tillhör alla flera kulturer samtidigt. Men samtidigt så måste vi också ta till oss att kulturarv är något högst politiskt. Det vittnar inte minst den förödelse vi ser bland annat i Syrien och Irak. Förstörelsen av kulturarv är inte en biprodukt av en krigshandling, utan ett mycket medvetet val i en väpnad konflikt med syfte att rasera vitala band mellan människor och unika platser och mellan historien och framtiden. Just nu, som vi alla vet, vandrar än en gång människor genom Europa. Och jag har träffat många av dem. Bland annat i Serbien. Och vid gränsstationen mellan Serbien och Kroatien. Mellan Europa och den europeiska unionen i Kid.
Och där möter jag barn och barnfamiljer, unga människor och en del äldre människor. Och det var människor som hade lämnat allt. Allt. De kom verkligen med allt de hade, var det de hade i ryggsäcken, det man orkade bära, samtidigt som man ska bära en eller två ungar och mana på en tredje unge som har tröttnat. De bar på allt sitt. De bar bokstavligt talat på alla sina minnen. De inte kunde eller orka eller mäkta med att bära med sig inombords. Och min önskan, och det jag arbetar och lägger all tid och kraft på, det är att deras berättelse och deras minnen, de får de har lyckats bära med sig fysiskt med alla de berättelser och sagor och erfarenheter som de har med sig inuti. Jag arbetar för att de ska bli en del av mina barnbarns och barnbarns barnbarns berättelse och historia. Att de ska komma till oss och få plats och forma vår framtid tillsammans med oss som redan lever här. Och jag kan inte annat än känna tillit och fokusera på att det ska bli så. För under de senaste månaderna har vi också sett enormt engagemang hos många människor. Ett djupt engagemang utifrån empati som blir till solidaritet, som blir till handling. Det är tusentals människor som arbetar enskilt men också genom frivilliga organisationer och utifrån sina olika arbetsplatser för att hjälpa och för att skapa plats. Och lika glad, lika varm som jag blir när jag möter dessa människor och dessa organisationer, lika uppgiven och oerhört ledsen blir jag när jag tar del av nyhetsrapportering om flyktingbränder. Där människor medvetet med handling vill förstöra för de som redan är mest utsatta. Och vill skapa otrygghet och rädsla och vill sända signal om att kom inte hit. Här bränner vi ner platser som skulle vara ämnat för er. Och det höjs också samtidigt röster som hävdar, utan att skämmas, att den ökade inflyttningen och invandringen kommer att hota den svenska kulturen. Att vårt kulturarv är i fara. Och jag säger att det finns en svensk kultur. Det gör jag ofta. Det gör jag i alla interpellationsdebatter med Sverigedemokrater. Jag säger hela tiden, ja, självklart, det finns en svensk kultur. Och den lever och frodas som aldrig förr. Och det som är svensk kultur, det är att den är mångfacetterad. Den är föränderlig. Och den är svårdefinierbar. Och den svenska kulturen, den har genom historien formats av människor tillsammans. I samspel med andra kulturer. Och den kommer fortsätta att göra så än idag. Det är den svenska kulturen. Och jag vill och jag känner att det är mer viktigt än någonsin att under mandatperioden, det återstår 3 år, då ska vi utforma en framtida statlig kulturarvspolitik. För det saknar vi i vårt land. Och det är 5 i 12 att vi får den på pränt och att den antas av Sveriges riksdag. Och jag vill att den kulturarvspolitiken, den ska ta utgångspunkt i att kulturarvet är en gemensam resurs. Som är under ständig utveckling och formas av alla människor tillsammans. Och därför ska vi också ta ansvar för den alla tillsammans och vårda den och värna den och höja dess status. Och kulturarvet ska också vara något som alla människor ska ha rätt att ta del av. Den ska vara tillgänglig. Kulturarv handlar både om byggnader och om värderingar. Kulturarvet ska vara en demokratisk rättighet. I budgetpropositionen så lägger vi bland annat fram förslag på fri entré till de statliga museerna. Ännu en gång, vi är ju inte upp där. Vi lägger fram förslag på en särskild satsning på kulturverksamheter i socioekonomiskt utsatta bostadsområden. Och bland annat har vi förslag på insatser för att stärka den kommunala musik- och kulturskolan. För att fler ska kunna delta. För några dagar sedan så fick jag den här boken. Jag vet inte, har ni läst den? Eller har den kommit ut än? Jag vet inte, som kulturminister har man vissa privilegier. Jag får ju böcker sent till mig hela tiden. Jag läser och läser, så går jag ut och berättar för folk. Och den där boken var så fantastisk. Och då säger människor till mig, den kommer ju inte förrän om ett halvår. Jag bara, lyx jag har. Den här. När det stör, heter denna.
Och den är skriven av Anna Furumark och Mikael Eivegård. Och den sammanfattar två projekt som Örebro länsmuseum utförde mellan 2010 och 2014. Och man kan vilja flytta till Örebro för mindre, kan jag säga. Läs den, flytta till Örebro och börja jobba där. Den är liksom konkret, tydlig och inspirerande. Och det är saker som man redan visste om, men så får man just det. Det där ska jag göra mer av. Man får bra liksom sägningar och så. Den sammanfattar då att störa homogenitet, och boken sammanfattar också projektet Norm, nation och kultur. Och den här boken är både inspirerad och skaver. För att kulturarvet ska kunna bli den verkligheten som jag alldeles nyss beskrev, så måste vi erkänna att samhället vi lever i inte är heterogent. Och vi måste utforma våra verksamheter utifrån den sanningen. Så är det. Att vi lever i är heterogent. Det är inte homogent. Ni hörde, några nickade skakade. Ni förstår vad jag menar. Ja, bra. Och det sammanfattas så bra här. Har vi ett ansvar, skriver då Anna och Mikael. Har vi ett ansvar när kultur och kulturarv används i exkluderande och förtryckande sammanhang? Har vi ansvar när kulturarv i nationalismens logik görs till en avgörande gränsmarkör för vem som hör till och inte? Har vi ett ansvar när grupper och partier använder ett idealiserat förflutet som vägvisare för framtiden? Ja, är vårt svar, skriver Anna och Mikael. Kultursektorn har några av de viktiga verktygen och sitter med några av nycklarna. De skriver också när de under avsnittet gör detta, det är så här konkreta tips som man kan göra. Då skriver de om språk, att det är viktigt med ord. De skriver om otakt. Acceptera att förändringsarbete går i otakt. Va? Det är story of my life. Alla organisationer kan inte befinna sig på samma ställe samtidigt. Acceptera att förnyelsebenägenheten skiftar i personalen. Det finns föregångare och förnyare. Det går i otakt. Men så skriver de också om mod. Under den är det bara en rad. Och då står det så här. Mod. Våga, pröva, satsa. Ompröva och på det igen. Jag brukar också använda det där Samuel Beckett-citatet. Ni vet, ever tried, ever failed. Alltså, har ni ever tried, ever failed, no matter, try again, fail better. Ja. Och det tror jag är viktigt att man har med sig om man ska ge sig på detta. Om man vill tro att kulturarvet spelar roll. Och om vi ska vara modiga nog att våga stå upp för det och utveckla det och driva det framåt. Människor är bärare av många identiteter, och ingen grupps eller kategoris rättigheter tillåts inkränka på någon annans. Därför är det också viktigt att tillhandahålla berättelser och minnen som människor kan relatera till. Mitt kulturarv kring min identitet, lika lite som mitt kulturarv kan fångas i att jag är smålänning. Och mitt kulturarv kan inte enbart fångas i att jag är kvinna. Men min identitet är en helhet av olikheter. Precis som alla andras. Men vi kan inte heller tala om kulturarvet utan att också beröra de hot och repressalier som drabbar de som utmanar de nationalistiska idéerna om kulturarvet. Och vi behöver stödja varandra och föra upp frågorna i ljuset utifrån vetenskapliga grunder. För idén om kultur och definitionen av ett kulturarv fastnaglad vid en särskild tidpunkt i historien, den är fel. Sådana resonemang har inget stöd i historien eller vetenskapen. Alla sådana tankar behöver bemötas med fakta och saklighet om igen. Det finns ingen vetenskap bakom de idéerna. Ändå är det de idéerna som hela tiden förs fram. De är osakliga, de är fel. Den där flerhundraåriga persiska mosaikbiten, alltså fortfarande så här helt turkos, som jag fick hålla i min hand vid Slussen. Det är liksom bara ett av många bevis på att vårt samhälle har utvecklats genom interaktion och med kulturer från hela världen. Och om det är något vi behöver nu, idag, i dessa tider,
Och över lång överskådlig tid framöver så är det förståelse och kunskap om vad en persisk mosaikbit bär med sig för berättelse. Hur den utgjorde, den här lilla biten, hur den har utgjort en del av en människas liv och miljö för länge, länge sedan. Och hur människors erfarenheter, liv och berättelse vävs samman och håller samman dået och nuet. Och på så sätt så blir ju en mosaikbit från slussenutgrävningarna en avgörande faktor för livet just nu och imorgon. En svindlande tanke som utmanar. Tack så mycket för att jag fick komma. Ja. Jag ska bara säga en sak till, Lars. Och tack för att komma. Och så vill jag verkligen säga det som ni ska göra nu här. Är det 2 dagar? Ja. Fy fasen, vilken möjlighet. Tänk så här nu. Att nu sitter ni här i 2 dagar. Med massa människor. Och ni känner ju inte alla, men ni möts för. Men det är massa tankar här i luften. Det händer ju då det händer. Alltså ni, om ni nu, om ni, hur många är ni? 300? 315. 315. Ja. 315 människor ska under 2 dagar lägga tid och tankar på just det här. Vad var rubriken? Kultur? Kampen om kultur. Kampen om kulturen. Ni, 315 kloka människor, 315 hjärnor, ska under 2 dagar prata om kampen om kulturarvet. Eller om kulturen. Kulturen, kulturarvet. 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 Ja. Men det är ju klockrent, det är precis vad jag behöver. Jag behöver det här för att kunna lägga fram en proposition till Sveriges riksdag. Ni kommer ju lösa det här nu. Ja, men ni får ju inte gå härifrån om 2 dagar och inte ha kommit vidare flera steg. Det vore ett underkännande. Ja. 315 människor, massor hjärnor. Nu ska jag gå 2 dagar. Kom igen nu, leverera. Ta det här vidare. Tänk vilken skillnad ni gör för kulturarvet, för Sverige, för framtiden. För människorna som är på flykt just nu och går genom Europa. Och för den framtid vi tillsammans skapar här i det här landet. Tack så jättemycket. Lycka till. Tack, Anders. Tack, Anders. Ja, tack. Stort tack. Ja, tack.